jag menar, förhandlingarna att bilda regering, det pågår ju. Ja. Det vet vi ju. Men igår så höll ju Sverigedemokraterna presskonferens. Och det påskyndar nog regeringsbildningen lite grann. I varje fall så är det en liten spark i rumpan på dem. Sverigedemokraterna sa så här efter sina beslut. Vi kommer ju såklart i första hand att rösta för vår budget i kammaren. Men när den faller, vilket den sannolikt gör, så kommer vi att stödja MKDs reservation. Och det är både då utifrån hur läget är idag har väldigt goda chanser att gå igenom också och passera kammaren som det förslag som får flest röster. Det lät ju som han stod i en sillburk där. Ja, det var lite dåligt. Vad han sa var att de lägger fram egen budget, den kommer inte gå igenom. Och då kommer de stötta Moderaterna och Kristdemokraternas budget på onsdag nästa vecka. Det blir spännande. Och Cecilia, välkommen. God morgon. Påskyndar nog regeringsbildningen en smula, eller försök till regeringsbildningen, eller vad tror du? Ja, det här ger framförallt extra förhandlingskort till Centerpartiet och Liberalerna. Nu blir ju pressen större, för att om alla röstar som de har sagt hittills att de ska göra, då kommer regeringens övergångsbudget att falla och istället Moderaternas och KDs budgetmotion med stöd av SD att gå igenom, och det vill Stefan Löfven verkligen inte. Så det troliga är då kanske att han kommer fram till någon sorts regeringsbildning förslag på måndag eller tisdag. Han behöver ju få Liberalerna eller Centerpartiet att rösta ja till hans övergångsbudget och inte rösta med Moderaterna. Mm. Och det sätter alltså tryck på honom i de här förhandlingarna nu över helgen framförallt. Och det sätter tryck på dem också, för att det vore inte det historiskt om de röstar ja till en övergångsbudget. Istället Absolut. För sina kompisars budget. Ja, då får man nog nästan säga att alliansen har gått hädan faktiskt om det skulle hända. Mm. Men skulle du säga att SDs inställning nu stärker möjligheterna för M och KD att bilda regering? Så nej, det tror jag väl i och för sig inte att det gör. Utan den främsta funktionen här, inte från SDs sida naturligtvis, men funktionen i förhandlingarna är att det här ökar trycket. Och jag tror att det ökar trycket på att man ska komma till en lösning ganska snabbt. Sen ska man inte glömma det här med scenografin, så att säga. På måndag är det Nobeldagen. Och att gå in i de här Nobelfestigheterna med en regering som egentligen inte finns och vara en övergångsstatsminister, det tror jag inte Stefan Löfven vill heller. Ah, men det var en dimension man inte har tänkt på. Men jag menar, hur troligt är det att det är klart nästa vecka? Mm. Att det kan vara klart på måndag. Alltså det ska absolut inte uteslutas. Det tror jag faktiskt inte. Det handlar om hur förhandlingarna i så fall går i helgen. Och Miljöpartiet hade också utspel igår. Och sa att vi kan tänka oss att sänka lite skatter här och sånt där. Vad betyder det, tror du? Det kan ju betyda en del förstås. Alltså, särskilt Liberalerna har ju varit väldigt tydliga med det här med värnskatten. Å andra sidan då, så står ju Vänsterpartiet till vänster och vill ju absolut inte sänka skatter. Är inte alls förtjusta i det här med att ta bort värnskatten. Och det här måste Stefan Löfven också ta hänsyn till, för att ifall Vänsterpartiet skulle rösta nej till honom som statsminister, ja, då faller han. Då faller det också. Mm. Så att det är mycket annat att tänka på. Ja, det är ju många som ska liksom bli nöjda i de här förhandlingarna. Ja. Och det är ju frågan var det kommer landa någonstans. Men de senaste opinionssiffrorna som har varit också ger ju vid handen att extra val är ju inte särskilt många som vill ha. Nej, precis. Vad tror precis. Du? Vad tror du om nej, jag tror verkligen inte att de vill det. Och man känner också att när talmannen talade om att läget i nationen kräver att någonting händer, så tror jag faktiskt att folk har börjat tröttna på det här nu, även om det på något sätt går bra utan regering ett tag. Men man vill nog att det ska hända någonting. Jimmy Åkesson sa ju något annat igår också. Han sa det, ur hans perspektiv så tyckte han att det var tydligt att Moderaterna och KD hade så att säga utan förhandling naturligtvis, men ändå tagit hänsyn till Sverigedemokraternas önskan. Stämmer det, tror du? Jag vet faktiskt inte. Han säger det, han anar det, han vill naturligtvis att det ska vara så. Men det verkar ju samtidigt uppenbart att det har inte förekommit några riktiga kontakter. Det han pekade på särskilt mycket, det var A-kassan. Där hade Moderaterna tidigare velat göra nedskärningar, men i den här budgetreservationen som nu ska komma så finns den nedskärningen inte kvar. Och det var han väldigt nöjd med. Det var vad han pratade mest
mest om på presskonferensen. För han har ju intresse av att få det att låta som att det finns ett konservativt block där han ingår. Ja. Och det är väl det värsta som Moderaterna och Kristdemokraterna kan höra. Ja, åtminstone Moderaterna som ju ser sig som ett liberalt parti. Men det är klart, alltså också framställningen på den här presskonferensen, han gick igenom rättsområden, migrationen, klassiska konservativa områden. Så får vi se sådana här uppvisningar varje år, då kommer det framstå som ett konservativt block hur som helst. Och det är det han vill. Och det är det han vill. Ja, vi fortsätter diskutera detta. Tack så mycket, Cecilia, för att du kom hit. Mm.